Hallå där! Idag ska vi titta på ett avsnitt av Trafikmagasinet från 1986. Och Christer Glenning, ja, han är väl inte helt nöjd med testbilen i det här programmet. Han säger att, ja, knappast sensationellt, men ett tryggt köp, säger han. Vi får se vad det är han testar för någonting. Och så besökte vi England och testade bilar med ratten på fel sida. Vi körde MG, vi körde Rover och andra mindre kända modeller som började komma så smått till Sverige på den tiden. Och sen jämförde vi Porsche med en Toyota Celica för att se vilken som var bästa köp. Och vi hann också med att köra BMW, både 3-serie med och utan tak och den lyxiga 7-serien. Ett fullmatat program är det här från 86. Plus, det innehåller också en vardagskrock, en krocksituation ska jag tillägga. Nu kör vi det här. Välkomna till konsumentprogrammet om bilar och trafik. Idag konsumentgranskar vi en fullvuxen japan i Volvo och Saab-klassen. Och vi ska berätta om brittisk bilindustri som efter år av kriser tillverkar intressanta bilar, men vi ser dem sällan på svenska vägar. Vi har i alla fall provkört dem. Och Kerstin, du har laddat upp med en hel del brev, ser jag. Ja, en aktuell fråga just nu är om man törs åka utomlands med en katalysatorbil som kräver blyfri bensin. Men vi har andra frågor också som vi tar upp lite senare i programmet. Ja, vi har en hel del att bjuda på och vi börjar med att träffa två bilister som har problem. En av dem vållar en krock, men vem av dem är den skyldige? Det här är en krocksituation där jag tycker det ska bli väldigt spännande att se vem det är som egentligen gör rätt och vem det är som gör fel. Det är en situation som säkert åtskilliga känner igen utifrån trafiken. Nämligen att den första bilisten påbörjar en vänstersväng samtidigt som bilen bakom påbörjar en omkörning av den första bilen. Vägen, den är bred och rak. Bägge bilarna kommer från det här hållet. Där borta ser vi den lilla avtagsvägen där den första bilen ska svänga in. Det här är bil A och den körs av Kerstin Nilsson. Hon ska besöka en väninna och nyligen blivit bekant med på en kurs. Hon har fått vägbeskrivningen och hon vet att hon snart ska vika av till vänster på en lite mindre väg. Akta dig så att du inte missar den, sa väninnan. Vägen är lite kurvig och Kerstin kör inte så fort eftersom hon är rädd att köra förbi avtagsvägen. Bakom Kerstin ligger bil B med Totte. Han ska inställa sig på regimentet efter en permis och ha bråttom. Och nu har han hamnat bakom Kerstin och kan inte komma förbi. Totte är klart irriterad. Men snart kommer den raka och då kan han misshandla om tanten. Just när de kommer fram till rakan upptäcker Kerstin den lilla avtagsvägen där framme. Oj då, här ska jag ju av. Kerstin slår på blinkersen och drar sig mot mittsträngen samtidigt som Totte börjar sin omkörning. Ja, var det Kerstin här i inslaget som vållade krocken när hon skulle svänga till vänster? Eller var det Totte som körde om? Fundera på det här. Vi återkommer till det i slutet av programmet. Det betyder förstås att det ska handla om engelska bilar, för efter år av kriser så har engelska bilfabriker kommit på fötterna igen och man bygger bilar som också skulle passa bra här i Sverige. Och den moderna bilbyggartekniken, den har Austin Rover lärt sig i Japan.
Det här är en kvartett engelska bilar som för svenska ögon sannligen är ganska ovanlig. Samtliga ingår i det nuvarande Austin och MG-programmet. Men det finns fler än de här fyra som kan vara värda att titta på, nämligen de här två. Till vänster så handlar det om Rovers 200-serien, som man väl kan säga är en mellanklassbil. Och till höger hittar vi lyxbilen Rover 3500. Den blev förresten årets bil 1978. Det här är bilar som mycket väl skulle kunna mäta sig med andra Europabilar och Japan-konkurrenter. Men vi börjar väl med gamla Hunkojan, som faktiskt fortfarande tillverkas efter mer än 25 år. Den säljs ännu så länge ganska hyggligt och finns också i en modern version kallad för Metro. Och den nya Hunkojan Metro, den finns i många varianter, bland annat den här, den vassaste, MG Metro Turbo. Den bygger i stort sett på samma teknik som originalkojan, men har fått en betydligt modernare och framförallt rymligare kaross. Köregenskaperna är lika suveräna som gamla Hunkojan och den ligger nära nog som klistrad vid vägen. Nya metron har breda dörrar och det gör det lätt att komma in i bilen. Den inre bredden är också bättre än i gamla kojan och därmed slipper man axelkontakt med passagerare. Instrumentbrädan är betydligt modernare med stora stötupptagande sjok och det är ju bra ur säkerhetssynpunkt. Den här MG-versionen av metro är mer påkostad än de billigare, bland annat med läderratt, och den har en mer omfattande instrumentering. Till skillnad från gamla Hunkojan så har Metro en riktig lastlucka bak till. Och den går ända ner till stötfångaren. Och som extra plus för lastutrymmet så är det bakre ryggstödet som kan fällas ned i kombiläge, delbart, så tre kan åka samtidigt som man lastar långt bagage. Motorn då? Ja, den är i grunden samma som i Hunkojan. Den enklare versionen har en 1000 kubikare på 46 hästar. Den vassaste, MG-versionen av Metro, har 1300 motor med avgasturbo som ger 93 hästar. Och det räcker för en toppfart på 175 km i timmen, en acceleration 0-100 på 10 sekunder. Det är sannligen inte dåligt. Ja, det var den vanliga Hunkojan och den moderna det. Men låt oss nu ta ett steg uppåt bland småbilarna till ungefär samma storleksklass som Volkswagen Golf. Då erbjuder engelsmännen det här, Austin Maestro. Det här är också en halvkombi med lastlucka bak till. Den har fyra dörrar, tvärställd motor och framhjulsdrift. Även den finns i en rad varianter, allt från enklaste Maestro City med 1300 motor till exklusiva MG EFI med 2 liters bränsleinsprutad motor på 115 hästar. Den här bilen har ganska rundade former, den ser lite originell ut, men den har förvånansvärt goda utrymmen både för passagerare och bagage. Det är avgjort en bil som skulle kunna konkurrera med andra Europa- och Japanbilar. Nästa steg uppåt, ja då hamnar vi i samma storlek som bilar som ungefär Ford Sierra, Opel Ascona och Volkswagen Passat. Då erbjuder engelsmännen den här bilen, den kallas för Montego. I den enklare versionen så heter Montego alltid Austin som basnamn så att säga. Men för de dyrare så hängs ett MG-märke på. Och det sitter givetvis på den här bilen som heter MG Montego Turbo. Just den här versionen, Montego Turbo, är mycket påkostad. Gemensamt för alla Montego-bilar är att de har framhjulsdrift, tvärställd fyrcylindrig motor och fyra dörrar. En riktig kombimodell finns också. Bagageutrymmet är inte så tokigt. Luckan går ända ner till stötfångaren. Även om bakljusen inkräktar en del på bredden. Bakre ryggstödet är delat för man ska kunna lasta långa prylar. Inredningen är helt up to date skulle man kunna säga med stora stötupptagande paneler. Instrumentering och reglage sitter så föraren ser och kommer åt lätt. Även om kanske instrumenten är lite väl mycket försänkta. Givetvis är läderat standard på den här MG-modellen. Motorn då? Ja, den är som vi sa tvärställd. Den har fyra cylindrar och en enkel överliggande kamaxel. Just den här MG-versionen har avgasturbo och det ger motorn en effekt av hela 150 hästar. Men den har bara en enda förgasare. Något sånt modernt som bränsleinsprutning, det hittar vi inte under huven på den här inte. Så ska vi gå över till ett annat klassiskt engelskt bilmärke, nämligen Rover. Rover var ju förr i tiden liktydigt med lyxiga, stora, påkostade bilar. Men den här mellanklassvagnen är faktiskt också en riktig Rover. Ja, det står Rover på huven till den här bilen. Och den är också tillverkad av Rover i England, så det är helt riktigt så långt. Men faktum är att det här är i grunden japansk Honda Civic.
Det var nämligen så att för några år sedan så ville Rover ha tag i en ny liten lätt bil, och att utveckla en sån själva är inte alltid det lättaste och framförallt väldigt dyrbart. Så då sökte man en samarbetspartner, och det fick man i japanska Honda. Den här Rovern kallas serie 200 i England, och i Europa så känner vi den som Civic. Men engelsmännen har satt i en egen motor och har lite andra små detaljer för att göra den så att säga mera brittisk. Men i grund är det alltså en Honda Civic, och det är sannligen ingenting som Rover har förlorat på. Men Rover är inte bara lilla 200-serien här till vänster i bild, utan också stora Rover som från början hette 3500 och hade V8-motor. Numera finns den både med fyrcylindriga och sexcylindriga motorer. Den stora Rovern är på utgående, men än hänger den väl med ett par år till. Och öppnar man huven så låter det så här. Än så länge så mullrar alltså den stora V8-motorn, som förresten från början kommer från Amerika, behagligt under huven. I den starkaste versionen ger V8 190 hästar, och med den effekten klarar man en toppfart på cirka 220 km i timmen. Inredningen är som sig bör i en engelsk lyxbil, mycket påkostad. Klädseln kan väljas mellan plysch eller skinn. Och som i riktigt äkta engelska lyxbilar så finns givetvis också valnöt på instrumentbrädan. Men numera är den förstås plastinbakad. Ja, kanske är den här bilen den sista Rovern som är riktigt engelsk, bortsett från den amerikanska motorn förstås. Så mycket vet vi att nästa stora Rover som kommer om något år, också den är ett samarbete mellan japanska Honda. Så på bilsidan är det sig inte riktigt likt, även om mycket annat i öriket är det, exempelvis pompa, ståt och inte minst gamla präktiga byggnader. Ja, engelska bilar och andra med för den delen måste ju in på verkstaden ibland. Och då kan det vara bra att känna till den nya konsumenttjänstlagen från 1 juli i fjol. För den ger nämligen konsumenterna större möjlighet att få rätt gentemot bilverkstäder. Underläget är i varje fall inte lika markant som tidigare. Och inom motorbranschen utbildar man nu sina egna hur man ska ta emot oss konsumenter på verkstäderna. Konsumenttjänstlagen, som trädde i kraft 1 juli 1986. Lagen gäller bara mellan näringsidkare och konsumenter, alltså privatpersoner. Konsumenttjänstlagen gäller arbeten på lös sak, och dit hör reparationer på bilar, husvagnar och båtar. Lagen anger tre grundläggande krav. Arbeten ska utföras fackmässigt, det vill säga så som en normalt skicklig och seriös yrkesman gör det. Ett annat krav är att du alltid ska tillvarata kundens intressen i alla lägen. Det tredje är att du alltid ska ta kontakt med kunden för att samråda om det blivit förändringar mot vad ni kom överens om i beställningen. Det kan till exempel bli fråga om tilläggsarbeten, förseningar eller annat som förändrar det överenskomna priset. Den här lagen är allt för omfattande att berätta om här. Men för den som är intresserad så har Konsumentverket givit ut en enkel handledning som ger bra tips hur nya konsumentlagen fungerar i praktiken. En japan som bytt skepnad är Toyota Camry, en bil för sådär runt 100 000 kronor. Men hur prisvärd är den? Hur mycket bil får man för pengarna egentligen? Ja, svaren ger vår konsumentgranskning av Toyota Camry. Det här är gamla Toyota Camry. Ja, gammal och gammal förresten. Modellen kom så sent som 1984. Men trots det så är det alltså dags för en ny modell av Camry, nämligen den här. Den nya Camry-modellen har framförallt fått betydligt avrundade former jämfört med föregångaren, och det ger ju ett lägre luftmotstånd. Men det är inte bara skalet som är nytt. Motorn är en så kallad 16-ventilare med dubbla överliggande kamaxlar. Det är en avancerad motor för att hamna i en familjebil som Toyota Camry. Med ny motor, ny kaross, ny inredning, ja, då är det inte någon överdrift att säga att Camry är en helt ny bil. Men hur ser då prisbilden ut för den här nyheten? Ja, nya Camry kan man få ifrån 92 000 till 102 000 kronor.
Herrgårdsvagnen är 7000 kronor dyrare än motsvarande grundmodell. Servicekostnaden för de 3000 första milen, ja, den är rekordlåg. Vad sägs om bara 326 kronor? Låt oss ta och kliva in i nya Camry. Det man med en gång noterar är att ratten är inställbar i höjdled. Men inte nog med det, den har också minne för inställning. Vill man kan alltså ratten fällas tillbaka till det tidigare läget. Framstolarna är numera betydligt mer påkostade, mer sittriktiga än den tidigare modellen. Det betyder att förarstolen är höj- och sänkbar i både fram- och bakkant. Och att ryggstödet är steglöst justerbart. Eluppvärmning är också standard. Skulle man vilja åka utomlands, där man ofta har sämre bensinkvalitet än här hemma, så finns en omställningsknapp för det. Tack och lov att instrumenten är av den gamla, runda, tydliga typen. Hela instrumentbrädan är förresten mycket bra utformad, inte minst vad det gäller den inre säkerheten. Det är stora, väl stoppade paneler. Faktum är att Camry är en av de säkrare japanerna. Ska vi ta och jämföra den nya modellen med den gamla som kommer här i bild? Ja, den var inte speciellt mycket sämre vad säkerhet och utformning beträffar. Men den här modellen har instrument i olika skalor och det gav ett virrigt intryck. Tillbaka till den nya Camryn och då in i baksätet. Utrymmena är kanske inte direkt jättegenerösa. Men en normal lång baksätespassagerare sitter ändå ganska hyggligt. Bagageutrymmet då? Ja, luckan går ända ner till stötfångaren, men bredden blir begränsad av bakljusens placering. Fem stora och två små resväskor får utan vidare plats, och det bakre ryggstödet är delat. Och så ska vi över till vår lilla vintertest. Termometern visar här nästan minus 23 grader, och då kan det ju vara besvärligt att få igång en bil som har stått ute under hela natten. Det är inga problem att låsa upp Camryn och så ska vi se om den startar. Ja, det där tog ju inte många sekunder. Skönt att veta när vintrarna är kalla. Jämfört med den tidigare Camry-modellen har den nya fått ett lägre luftmotståndsvärde. För den nya modellen är det 0,35 och det innebär framförallt två fördelar. Lägre bensinförbrukning och mindre vindbrus. Och nog är Camry tyst alltid. Vid 90-fart på landsväg hörs varken vindbrus eller motor. Så vad det gäller låg ljudnivå har verkligen Toyota-teknikerna lyckats. Och här kan vi se varför. Karossen är betydligt mer avrundad än den tidigare modellen. Inga skarpa hörn här inte. Men den är inte så avrundad att den har fått den moderna limpformen. Framljusdriften är ett arv från den tidigare modellen och det ger Camry mycket säkra köregenskaper, speciellt på vintern. Men mer om det lite senare. Vi ska istället över till stadskörning. Ja, stadskörningen går alldeles utmärkt. Och det är mycket tack vare att glasytorna är stora, vilket ger en mycket bra sikt. Huven är för all del ganska kort, men den är inte så låg som många av konkurrenterna. Framåtsikten är för all del hyfsad trots det. Men bakåtsikten är det inget fel på. Mycket tack vare att bakpartiet inte är så högt som på många av konkurrentbilarna. Det har nästan gått mode i höga bakpartier som försvårar bakåtsikten, exempelvis vid en fickparkering. Men så är det inte för Camryn. Och när vi ändå är i stan så kan vi väl titta på Konsumentverkets förbrukningssiffror. 0,89 i stadstrafik, 0,66 på landsväg. Och blyfri bensin, det går alldeles utmärkt. Det ska det vara för Camry. Att Camry har en mycket fin viktfördelning som ger bra körstabilitet märks vid det här riktningsprovet. Skiftande vinterunderlag och skillnad på däck kan visserligen påverka resultatet av det här provet, men så mycket är klart att en bil med dålig riktningsstabilitet aldrig skulle klara provet så här pass bra. Trots det hala underlaget så är det bara att styra Camryn dit man vill. På landsväg så känns Camryn mycket trygg att köra. Den är mjuk, den är behaglig och den har framförallt en stor smidighet. Körsmidigheten kan man tacka den elektroniskt styrda bränsleinsprutningen för. Den ser till att motorn alltid får rätt bränsleblandning efter belastning och yttertemperatur. Om det är svensk varje vinter som här eller stekhet sommar spelar alltså ingen roll.
Under huven så finns en hel del intressant att titta på. Motorn är ganska extrem för att vara en vanlig standardbil. Den har dubbla överliggande kamaxlar och 4 ventiler per cylinder. Effekten är 121 hästar. Men Toyota har inte valt att ge fyrventilsmotorn hög toppeffekt. Istället har man satsat på bottendrag som ökar körsmidigheten och det ger också lägre bränsleförbrukning och renare avgaser. Det är snyggt jobbat. Så ska vi göra ett litet experiment. I det här lilla datakontrolluttaget ska vi åstadkomma en kortslutning. Därmed så är det meningen att den centrala datorn som styr elsystem, motor och bränsle ska reagera och tala om att något är galet någonstans. Jo då, det hela fungerar. På instrumentpanelen tänds en varningslampa. Datorn som är förprogrammerad kan nu också tala om var felet sitter. Det spar verkstadskostnader. En annan rolig och praktisk detalj under huven är den förnämligt enkla spänningen av generatorremmen. Titta så enkelt det går till. Det är väl en snygg lösning, eller hur? Ja, det finns väl inga direkt sensationella tekniska lösningar under skalet på den här nya Toyota Camry. Men en och annan detalj kan vi väl i alla fall uppmärksamma. Och en av dem är de här ventilerade skivbromsarna. Genom de här hålen så kommer in luft som hjälper till att kyla bromsskivan. Och därmed blir alltså bromsarna effektivare. I övrigt hittar vi en vanlig konventionell fjäderbensframvagn. Fjäderbenet här och en undre bäran på vanligt maner. Och när vi ändå har hjulet av så här så kan vi väl notera den här lilla innerskärmskanten plus ett par täckpaneler som ska hjälpa till att skydda motorrummet och framvagnen här ifrån smutsprut underifrån. Undersidan då. Japanska bilar och rost, det var ju förr i tiden ett väldigt besvärligt kapitel. Idag är det inte det. Toyota har lärt sig av tidigare misstag och mycket av underdelarna här är galvaniserade. Front, skärmar, tröskelkanter och mycket annat. Huv, bagagelucka bland annat. Och det gör att rosten tror jag får väldigt svårt att ta koll på den här karossen. Dessutom är rostskyddsgarantin 6 år. Tanken, ja den får ju helt och hållet godkänt. Den ligger ju långt fram i bilen och det betyder att den ligger skyddad om man skulle bli påkörd bakifrån. Fram talade vi om de här ventilerade skivbromsarna. Men bak hittar vi inte ens vanliga skivbromsar utan man har nöjt sig med en gammaldags trumbroms. En fördel med den här är i alla fall att den går väldigt lätt att ta av. Jobbigare är det inte. Men sen hittar vi en liten rolig detalj bak. Och det är att man faktiskt har kopierat framvagnen. Man har fjäderben och man har en undre bärarm. Om man så vill har man alltså satt en framvagn även bak. Det är inte så länge sedan som vi testade den gamla modellen av Toyota Camry i Trafikmagasinet. Och då tyckte vi nog att det var en ganska vettig mellanklassbil, väl värd att satsa på. Men vi hade en invändning och det var det ganska låga andrahandsvärdet. Det kanske inte spelar så stor roll nu när man köper bilen begagnad, för då gör den ju det faktiskt till ett billigare köp. Nya Camry då? Ja, det är bara att ge sig för japanerna. När de sätter igång en ny modellserie som här både med en sedan och med en kombimodell, så gör de det både med avancerad teknik och modern finess. Ta bara det här med flerventilsmotorn. Istället för att satsa på att göra en supermaskin så satsar man på att göra bilen körbekväm och att sänka bränsleförbrukningen. Det är snyggt jobbat. Med den här modellen kommer säkert Toyota att ta sig ordentligt in på mellanklassmarknaden. Men det finns fortfarande en liten invändning. Vad händer med andrahandsvärdet? Det är för tidigt att uttala sig om ännu. Tittarbrev med frågor av det mest skilda slag får vi många av hit till TV:s trafikredaktion i Falun och vi brukar försöka besvara dem efter bästa förmåga. Några brev ska vi ta upp och besvara direkt här i studion idag. Ja, det är för lite med mopeder i Trafikmagasinet skriver Fredrik Ström i Tystberga. Han efterlyser jämförelser mellan mopeder och tips om hur man själv kan meka med sin moped. Och svaret då till Fredrik och alla andra mopedintresserade det är att vi håller på och jobbar med ett material kring mopeder som vi ska presentera här i Trafikmagasinet i vår. Tips och idéer hur man själv mekar med sin moped. Stina Lundgren i Saltsjöbo skriver så här.
Jag är bara 1,60 lång. Att köra bil är inget problem utom när solen sticker i ögonen. För eftersom jag är bara 1,60 lång så kan jag inte dra nytta av solskyddet. Det här känner du igen. Ja, Stina är inte ensam om det här problemet. Jag vet precis hur det känns när man inte når upp för att dra nytta av solskyddet. Men jag har hittat det här och det har åtminstone löst mina problem. Det är ett extra solskydd som man fäster med tejp på bilens ordinarie solskydd. Och så att vi också kan slippa solen som är lite kortare. Det finns flera solskydd, extra solskydd på marknaden och det här är ett av dem. Nästa brev kommer från Ann-Britt Gustafsson i Borås som är nybliven ägare till en katalysatorbil. En bil som bara får köras på blyfri bensin. Och hon undrar hur det går att få blyfri bensin utomlands. Vad säger du om det? Ja, det här är ett problem som inte är helt enkelt faktiskt, för att det finns inte blyfri bensin runt om i Europa. I Polen, Bulgarien, Rumänien, Sovjet och Turkiet finns enligt Motormännens riksförbund ingen blyfri bensin alls att få tag i. Och i Grekland är det problem, ibland går det att få tag i blyfri bensin. Frankrike, Italien och Jugoslavien har blyfri bensin, men bara på mackar längs de större vägarna med ungefär 50 mils avstånd. I Norge och Danmark är situationen ungefär som i Sverige. I Finland däremot finns bara totalt 60 bensinstationer med blyfri bensin. De ligger företrädesvis i södra Finland och i mellersta delarna. I Västtyskland däremot är det inga problem alls att få tag i blyfri bensin. Så tipset är att även om man har en halvfull tank med bensin, så tanka fullt när ni hittar en bensinstation som erbjuder blyfri bensin. Man vet aldrig hur långt det är till nästa, nämligen. Svaret till Ann-Britt i Borås och andra med samma fråga kan sammanfattas så här. Visst går det att köra blyfritt i Europa, men det gäller att planera tankningen och vara beredd på problem. Samtidigt ska vi säga att antalet mackar med blyfritt runt om i Europa blir fler och fler. Här kommer ett annat fartåg, Porsche 924. Det är den billigaste Porschen på den svenska marknaden, men den börjar ändå närma sig 200 000 kronor. Det exakta priset på 924 är 199 900 kronor. Ja, Porsche har blivit något av den klassiska europeiska sportbilen. Men nu får den konkurrens. Och den konkurrensen, den kommer från Japan. Bilen som kommer här är nämligen nya Toyota Celica. Och det är en bil som i många stycken faktiskt är överlägsen Porschen trots ett lägre pris. Celican är 56 000 kronor billigare, kostar alltså drygt 143 000. Motorn i Celican är på 2 liter cylindervolym. Den har 4 ventiler per cylinder och det är en konstruktion som vi annars brukar hitta på racerbilar. Effekten är 143 hästar. Strålkastarna är utav pop-up-typ. Inredningen är mycket välgjord och bekväm och här vid sidan på dörren hittar vi en manöverpanel för elfönster och centrallås. Framstolarnas ryggstöd, ja, de är djupt skålade och det bakre ryggstödet är delat. Det gör Celican till en praktisk halvkombi. Ja, Celican är onekligen ett hot mot Porsche, speciellt som bilen tack vare framhjulsdriften är mycket lättkörd. Men vad kan då Porsche sätta emot den här japanska invasionen? Ja, motorn är lite större. Den är på 2,5 liters volym, ger 150 hästar. Egentligen är motorn en halvering av V8 som finns i den större, dyrare 928-modellen. Även Porsche har pop-up-strålkastare. Och vad det gäller inredningen står i Porschen Celican inte efter. Fast några elektriska fönsterhissar och centrallås, det hittar vi inte som standard på Porschen. Framstolarna är väl lika bekväma som i Celican och det bakre ryggstödet det går att fälla även om det inte är delat. Så halvkombi-idén den finns även hos Porsche. Ja, visst kan man väl säga att Porsche alltid är Porsche ändå, men japsen får man sannoliken se upp med. BMW har kommit ut med en ny modellserie på temat 3-serien, nämligen 325. I den modellserien finns det 3 olika varianter, varav pärlan i samlingen är den här, BMW 325 Cab. Därmed hänger BMW på den nu moderna Cab-vågen. Som synes har BMW valt att göra modellen som hel Cab, det vill säga utan targabåge, och det är ganska ovanligt idag när man bygger nya Cabbar.
Inredningen är helt gjord i skinn, men i övrigt stämmer utrustningen överens med den vanliga 325, den som har tak. Och det betyder sexcylindrig motor på 170 hästar och katalytisk avgasrening. På cabmodellen så har BMW gjort en ovanligt snygg lösning för att dölja cabben i nedfällt läge. Under en speciell täckplåt bakom det bakre ryggstödet döljs cabben helt och hållet. Och visst är det väl en snygg lösning. Det är väl inte utan att man önskar det vore lite mera sommarsol i Sverige om man var lycklig ägare till en sån här bil. Den vanliga 325, den heter 325i och i det står för bränsleinsprutning. Men det finns också en IX-modell och där står IX för fyrhjulsdrift. Och här ska vi se skillnaden mellan två- och fyrhjulsdrift vid en acceleration. Den grå fyrhjulsdrivna bilen drar iväg snabbare eftersom den just driver på alla fyra hjulen. IX-modellen, den fyrhjulsdrivna, kostar hela 195 500, men då får man också låsningsfria bromsar som standard. Cab-modellen då? Ja, den är ännu dyrare trots att den saknar fyrhjulsdrift. Priset är hela 210 700. Den fyrhjulsdrivna BMWn kommer säkert att låta tala om sig, inte minst i tävlingssammanhang. BMW har också kommit med sin stora nya lyxbil och den heter 735i. Det är en lyxbil som kostar mycket pengar, men den har också en rad finesser som kanske kan komma som standard på billigare bilar så småningom. Eller vad sägs om det här? Automatisk höjdjustering av bältesinfästningen allt eftersom stolen flyttas. Eller det här, säkerhetsbältena bak som går tvärt emot vad de brukar, alltså utåt dörrarna istället för inåt bilen. Lättare att ta på sig. Och det här är en annan finess. Låser man och har glömt stänga fönster och taklucka så sänks de automatiskt. Och fram till, ja där hittar vi det moderna limpljuset eller CD-ljuset som det egentligen heter. Det ger minst 30% mer ljus än vanliga konventionella strålkastare. Ja, kanske ska vi betrakta finesserna på BMWs nya lyxbil som en föraning om vad som komma skall på mera vanliga, billigare bilar i framtiden. Tekniken finns redan idag, men i BMW-formen är den mycket dyrbar. Ja, en bil som kostar runt 400 000 har man förmodligen råd att lämna in på verkstaden. Men för oss andra då kommer ett tips i vår Gör det själv-serie. Idag handlar det om hur man byter en rostig eller skadad framskärm. Har du rost i framskärmarna kan du ju plasta de rosthålen. Men vill du göra ett lite större Gör det själv-jobb och lite mer noga så ska du naturligtvis byta hela framskärmarna. Du kan ju hitta en begagnad skärm på skroten eller du kan göra som vi har gjort, köpa en ny skärm. Det ser ut av att besvärligt jobb blir ett stort plåtsjok, men faktum är att det inte är så besvärligt att byta en framskärm. Det här är vad du behöver för ett skärmbyte. Några fasta nycklar, en stålborste och en skrapkniv, tätkitt gärna på rulle, tunt och tjockt rostskyddsmedel och en burk sprayfärg i bilens kulör. Själva skärmen, ja den sitter fast med en mängd plåtskruvar och de hittar du både i nederkanterna och i överkanten och i bakkanten på skärmen. För att få loss skärmen så får du ta bort strålkastarsargen och kanske också blinkersen. Sen är det faktiskt bara att börja skruva. Plåtskruvarna i skärmens överkant brukar vara ganska lätt att få loss. Men det kan förekomma besvärligare skruvar, exempelvis som här i skärmens framkant, då i nederkanten. För att få loss dem så brukar man få skrapa bort en del gammal underredsmassa som sitter på baksidan av den här springan. När samtliga skruvar är loss kan det ändå verka som skärmen sitter fast, men då är det bara att rycka till ordentligt. Så lossar skärmen. Det är ju gammal rostskyddsmassa under som brukar hålla skärmen på plats. Innan vi gör något annat så ska vi börja med att spraya gaveln i den nya skärmen. Det är ju så att den här gaveln syns när man öppnar dörren och då bör ju gaveln också ha samma kulör som bilen i övrigt. Och medan den färgen torkar så tar vi och passar på att skrapa bort gammal lös underredsmassa som sitter på motorrumsväggen. Det kan vi ta med en sån här kniv. Men sen putsar vi också bort all ytrosten med en stålborste. Och då gäller det verkligen att se till att ytrosten kommer bort ordentligt.
Nu är det dags för tätkittet som ska sitta mellan skärm och infästningskant. Och det tätkittet rullar vi helt enkelt ut på kanten och trycker fast ordentligt. Det här tätkittet hittar du inom tillbehörshandeln och kan köpas på en sån här liten rulle som gör det lätthanterligt att jobba med. Och har du väl satt tätkittet på plats så kan du också ta av yttertejpen som skyddar så att säga klisterytan mot skärmen. Vi rostskyddar också de renskrapade partierna. Först med tunt rostskydd innan vi går på med det lite tjockare rostskyddet. Det tjockare ska ju stå emot stensprut ifrån hjulen. Men det är inte bara motorrumsvägen som ska rostskyddas. Också den nya skärmen ska ha en duvning av rostskydd. Och här har vi först sprutat in tunnflytande rostskydd i plåtspringan bak till på skärmen och sen penslar vi över med det lite tjockare rostskyddet. Och här är det verkligen noga att rostskyddet kommer in i alla vinklar och vrår under skärmen, för annars så har vi rosten på plats väldigt snabbt. Med skärmen rostskyddad, ja då är det bara att lyfta den på plats. Men vi skruvar inte fast den för gott med en gång. Nej, vi hänger fast den lite löst med någon enstaka bult. Och den lite lösa upphängningen, det gör man bara för man ska kunna passa in skärmen exakt. Vi bara sätter några enstaka bultar och skruvar dem lite löst i överkanten här. Sen ska vi passa in skärmen så den sitter som den ska. Med hjälp av en skruvmejsel så kan man föra skärmen i längdled om man sätter skruvmejseln mellan dörr och skärm. Och därmed kan man justera springan i bakkanten. Vi kollar naturligtvis också att dörren går att öppna så den inte tar in skärmen. Och är vi nöjda med infästningen, ja då är det bara att dra dit några flera infästningsbultar i överkanten. Men innan vi drar bultarna för gott så ska vi än en gång kolla att springan i bakkanten är riktig, men också att springan mot motorhuven är som den ska. Och när den är det så ska den vara ungefär 5 mm bred. Ja, det där ser väl inte så dumt ut. Vi har fått den nya skärmen på plats och vad som återstår nu är lackering. För det mesta har lackfirmorna färdiga prislister där man får ett enhetspris för lackning av just en framskärm. Men i sammanhanget ska väl också villigt erkännas att det är en del skruva att få en skärm på plats. Man måste vara noga med inpassningen för motorhuven här och även för kanten här bak. Men med lite tålamod så går det också bra. Ja, vem höll ni på i krockscenen i början på programmet? Var det Totte eller var det Kerstin som gjorde fel och orsakade den här olyckan? Det ska vi reda ut med våra experter, men först tittar vi en gång till. Det här är en krocksituation där jag tycker det ska bli väldigt spännande att se vem det är som egentligen gör rätt och vem det är som gör fel. Det är en situation som säkert åtskilliga känner igen utifrån trafiken. Nämligen att den första bilisten påbörjar en vänstersväng samtidigt som bilen bakom påbörjar en omkörning av den första bilen. Vägen, den är bred och rak. Bägge bilarna kommer från det här hållet. Där borta ser vi den lilla avtagsvägen där den första bilen ska svänga in. Det här är bil A och den körs av Kerstin Nilsson. Hon ska besöka en väninna och nyligen blivit bekant med på en kurs. Hon har fått vägbeskrivningen och hon vet att hon snart ska vika av till vänster på en lite mindre väg. Akta dig så att du inte missar den, sa väninnan. Vägen är lite kurvig och Kerstin kör inte så fort eftersom hon är rädd att köra förbi avtagsvägen. Bakom Kerstin ligger bil B med Totte. Han ska inställa sig på regementet efter en permis och ha bråttom. Och nu har han hamnat bakom Kerstin och kan inte komma förbi. Totte är klart irriterad. Men snart kommer den raka och då kan han misshandla om tanten.
Just när de kommer fram till rakan upptäcker Kerstin den lilla avtagsvägen där framme. Oj då, här ska jag ju av. Kerstin slår på blinkersen och drar sig mot mittsträngen samtidigt som Totte börjar sin omkörning. Ja, nu ska vi reda ut det här tillsammans med Lisbeth Isaksson som är skadereglerare och vår trafikjurist Lennart Fågel. Jag tror att många tror nog att den som gör fel är den som kör om. Vem hade fel? Ja, det här var ju en olycka i samband med den farliga vänstersvängen. Och när jag säger den farliga vänstersvängen så ligger kanske svaret i det. Att den som alltså gör en vänstersväng och det händer en olycka är också vållande till olyckan. Vållande är alltså A som gör den här vänstersvängen. Och den som kör om är alltså oskyldig? Ja, den är ju så att i en sån här korsning ut på landsvägen så går ju 99% av all trafik rakt fram i bägge riktningarna. Och den som då ska bryta mot det här mönstret och göra en vänstersväng alltså måste vara så utomordentligt försiktig så rättspraxis är klart entydig att vållande ligger på den vänstersvängande. Rättspraxis säger en sak, men förstår de inblandade i olyckorna det här också, Lisbeth? Nej, i de här fallen har vi väldigt svårt att övertyga att det är den vänstersvängande som är helt vållande. Ofta har A upptäckt B långt bak och tycker att man har gott om tid att hinna genomföra sin vänstersväng. Ett annat argument är att man har i god tid markerat sin vänstersväng med blinkers och lagt vid vägens mitt. Och en annan invändning det är att A tycker att ja, men jag har nästan hunnit in på avtagsvägen när jag blir påkörd. Men inga av de här argumenten biter på dig, det har jag förstått. Och det är ju också som rättspraxis är, det är ju ingenting som ni på bolagen har hittat på, utan så här har den här rättspraxen har vi haft i väldigt många år. Och man kan ju fråga sig då, hur ska A egentligen göra i den här situationen? Hur skulle Kerstin göra när hon ska svänga till vänster? Ja, hon har två alternativ menar jag. Det ena alternativet är att när hon nu märker att hon inte är ensam på vägen så stannar hon före korsningen på höger sida, väl på höger sida och gör vänstersvängen när det är tomt, både framifrån och bakifrån. Nu märkte vi ju här att hon lite plötsligt upptäckte korsningen. Och när hon då vet att hon inte är ensam så fortsätter hon framåt till nästa korsning. Backar in, kommer ut på den här vägen igen och sen gör en högersväng in på den här vägen. Så när man talar om den farliga vänstersvängen, då är det ingen överdrift menar du? Nej, jag tycker det är ett begrepp som vi borde ha införa. Ett begrepp i vokabulären när det gäller trafik, den farliga vänstersvängen ute på landsväg. För att det här är kollisioner, alla landsvägskollisioner är allvarliga. Många gånger blir det personskador. Och det är en komplicerad manöver att utföra. Och det är ju inte bara trafik bakifrån, det är också trafik framifrån att ta hänsyn till. Och därför så menar jag att ska man göra en vänstersväng ut på landsvägen så måste det ske med utomordentlig försiktighet. Och gör man inte det så är man vållande. Ja, hade du rätt eller hade du fel? Du har möjlighet att testa dig själv med hjälp av det här häftet som är gratis och som finns på bensinstationer, Svensk Bilprovning och hos försäkringsbolagen. Här finns fyra vanliga krocksituationer. Du kan testa dig själv som sagt och under fliken finns rätt svar. Nej, jag hinner inte. Klockan är mycket. Jag är redan sen. Så långsamt man tar det då. Åh, rätt igen. Ja, skynda på då.
ett övergångsställe till med någon som ska över och jag trycker på min turbojet. Nej, inte rött nu igen. Hela programmet spricker. Och din övergångsmarodör, nu du. Där ja, om 2 veckor är vi tillbaka igen och då bland mycket annat ska vi konsumentgranska en italiensk bil som är släkt med svenska Saab 9000. Och tycker ni om veteranbilar så missa inte nästa trafikmagasin, för då besöker vi en hittills ganska okänd bilsamling i Sydsverige. En unik samling med över 200 bilar. Samlingen räknas faktiskt till Europas förnämsta. Nästa trafikmagasin om 2 veckor alltså. Vi ses då. Ha det så bra. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns 100-tals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns 100-tals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.